sällan de smartaste klassen. De är enorma högerhjärnans människor. Det vill säga att de är positiva och glada och inte alls de smartaste. De är som hundar som har för små vingar för att kunna flyga, de flyger i alla fall. De är bara, det är en av dem som skriker yes! De är liksom jätteoptimistiska och glada, socialt begåvade och så vidare. Va? Och deras affärsplan ser alltid ut så här. Jag har tittat på över 2000 affärsplaner. Jag har aldrig sett ett företag som utvecklas på det viset. Aldrig någonsin. Och problemet är att de som sitter med pengarna, vänsterhjärnhalsmänniskorna, smarta, intelligenta, så in i helvete med jättehjärnan. Det är civilingenjörer från KTH och Chalmers. De är så jävla smarta så de säger bara no. Det kommer aldrig att gå. Det kommer gå helvete. Nej, nej, nej. De vet att entreprenörskap alltid ser ut så här. Det är liksom, här får äntligen inte ha pengar. 3,14 gånger pengarna. Och 3,14 gånger tiden, tvärtom. Skitsamma. Tid och pengar. 3,14 är detsamma i alla fall. Det skjuter på någon gång. Så där ser alltid entreprenörskapet ut. Och det kommer till så här, juhu! Fick den första kundskivan att tala. Juhu! Jävla leverantör som inte levererar. Juhu! Förbannade faxbussning. Juhu! Jävla och så vidare och så vidare. Socialdemokrati och massa skitregler och tretorn och allt fan. All skit som kan hända kommer att hända när man hör. Och så är det alltid. Så är det även för Ericsson långt här borta, va? Fabriken brinner ner, skitsamma, vi flyttar över produktionen till nästa fabrik. Det här är det liksom, det finns inom felmarginalerna. Men när då fabrik brinner ner, då brinner fan fabriken ner! Och anställda hon supergärna, hon från McKinsey som vd, va? Så säger hon upp sig här och här och här. Pengar kvar för att få ut hela sitt avgångsvärde.